Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Sputnik seglar. Innan avsnittet börjar på riktigt så vill jag tacka er för alla kommentarer och alla glada tillrop som ni har kommit till. Det är de som gör det här värt det för mig att spela in. Dagens avsnitt kommer handla om hur man gör för att montera sin elmotor i båten. Om man vill växla ner eller om man vill montera den direkt på axeln eller om man vill använda det gamla backslaget. Jag vet att vissa av er vill ha mycket mer detaljer. Och det kan jag bara säga, håll ut, det kommer fler avsnitt och mycket mer detaljer. Så följ med. För att prata om det här har jag tänkt mig att vi ska försöka illustrera det här med Meccano. Så idag kommer det här vara vår propeller och vår propelleraxel. Vi har en elmotor med polerna där och i axeln där. Och för att göra det här så behöver vi också en båt. Och jag har det mest båtlika ni någonsin har sett. Visst är det likt en båt. Tanken är då att den här sidan kommer vara det som går ut i vattnet. Och här inne har vi motorrummet. Som jag pratat om i en tidigare video så har jag en rak axel i vår båt. Så det vill säga vi har inget S-drev som går ner utan den går rakt igenom så här. Så nu har vi en propeller som skulle snurra i vattnet och axeln som går in genom båten och här skulle propelleraxeln sitta och propelleraxeltätningen. En elmotor tål krafter som går radialt, det vill säga runt så här och drar den väldigt bra. Den däremot inte tål, det är krafter som går axialt, det vill säga längs axeln och trycker på motorn. Det gillar inte de elmotorerna. Det är också så att man behöver se till att axeln och propellen sitter rakt så att de inte glappar så här så att man i värsta fall tappar propellen eller att den åker fram och tillbaks. För att göra det så kommer man behöva någon form av lager som håller axeln stabilt. Det enklaste sättet att montera en elmotor det är att sätta den rakt mot axeln. Det är bara att sätta den rakt så här och låta den driva axeln direkt. Allt som behövs för att kunna montera motorn så att man får direktdrift det är då att man har ett lager som håller axeln stabilt och som gör att man inte får krafter så. Och en axelkoppling. Och ett fäste. Där kan man googla Nemace faceplate och Nemace motor mount. En av de smidigaste sakerna med att jobba med Meccano istället för med en riktig båt är att man kan välja vilka vinklar man jobbar i och vända och vrida på det här precis som man vill. En av de viktigaste sakerna om man monterar motorn direkt på axeln det är att det är ordentligt alignat. Det här är ungefär allt annat än ordentligt alignat. Får vi se om vår motor funkar. Kom igen motorn. En fungerande motor med rak axel. Och i teorin så är det ju här enkelt. I praktiken behöver det inte vara riktigt lika enkelt. För om man tänker på de vinklar och den form som ett båtskruv har så är det ofta så att det här sitter i ett V. Vi har en gammal motorbädd och vi har en massa annat här. Och det är inte alls säkert att man får ner motorn så att man faktiskt kommer rakt mot axeln på ett bra sätt. Nästa nackdel med en sån här installation är att en elmotor oftast är gjord för att jobba på ett ganska högt varvtal med ganska lågt vridmoment. Vilket innebär att man får en motor som försöker snurra propellen lite för snabbt och inte blir riktigt så starkt som man skulle vilja. Och därigenom så kommer idén om att man skulle vilja växla ner den in. Sen är inte det strikt nödvändigt. Det är många som har installationer som ser ut så här. Så det är möjligt och det är nog det lättaste sättet att komma på banan snabbt. Och till skillnad från vissa andra lösningar så gör inte det här att man tappar någonting som till exempel möjligheten att regenerera från propellen. Nästa alternativ då är ju att se till att man växlar ner motorn. För att göra det så behöver man se till att motorns axel
kommer på ett sådant sätt att man kan montera en drivrem mellan motoraxeln och propelleraxeln. Sen behöver man remskivor. Det här är lite mindre känsligt för alignment, men man vill fortfarande ha någorlunda de här i linjen så gott det går. Så där får vi se om motor funkar nu då. Hej. Ett stycke nerväxlad elmotor. Det vill säga att vi använder en liten remskiva och en stor remskiva för att göra att motorn snurrar lite långsammare och lite starkare. Den sista varianten som jag sett många göra och som jag egentligen inte riktigt förstår varför man har gjort, det är att man kan använda sin motor och tillsammans med det gamla backslaget. Fördelen med det är väl kanske att det blir lätt att komma igång, antar jag. Backslaget sitter väl redan som det ska göra i båten. Nackdelarna är ganska stora. För även om man får en nerväxlad motor så att man får en utväxling och en bättre varvtal, så kommer man få ganska stora effektförluster i ett gammalt backslag. Från folk som har testat det här, bland annat Sailing-Uma, så vittnar de om att de kan förlora ungefär 50% effektivitet. Det är ganska brutalt mycket. Även om ett backslag ger ju ungefär den utväxling som du behöver, ungefär 2:1, så är ett backslag designat för att ge dig en funktion som du inte längre behöver, nämligen att kunna byta riktningen på propellern med hjälp av kugghjul istället för att bara ändra strömmens riktning. Vidare är sannolikheten för att ett 40 år gammalt backslag är välunderhållet väldigt liten. Sannolikt är det fyllt av olja som inte är bytt på 10 år med metallspån i. Kugghjulen glappar antagligen av slitaget och alla lager är sannolikt slut sedan länge. Här ser ni det motorfäste som vi faktiskt har byggt. Som ni ser så är det principiellt sett väldigt likt det jag precis byggde i Meccano. Så det är väl egentligen det som jag hade att säga den här gången. Följ oss gärna nästa avsnitt då jag kommer att prata om varför vi gör det här och vad det är vi tycker är roligt med det. Och glöm inte att gilla eller prenumerera eller på annat sätt visa att ni gillar innehållet om ni vill att jag ska göra fler avsnitt. Hej då!